I veckans andakt så har vi pingsten bakom oss och vi blickar fram mot heliga trefaldighetsdag. Där vi alltså ser hur Gud uppenbarar sig för oss som fader, som son, som helig ande. Och jag ska läsa en av de texter som kommer att läsas i våra kyrkor nu på söndag. Från femte Mosebok 6. Hör Israel, Herren är vår Gud, Herren är en. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, med hela din själ och med all din kraft. Dessa ord som jag idag ger dig ska du lägga på hjärtat. Du ska inpränta dem i dina barn och tala om dem när du sitter i ditt hus och när du är ute och går, när du lägger dig och när du stiger upp. Du ska binda dem som ett tecken kring din arm och det ska vara ett kännemärke på din panna. Du ska skriva dem på dina dörrposter och i dina stadsportar. Det här är ord från Bibelns längsta predikan. Ja, för så inleds femte Mosebok att detta är vad Mose förkunnade för Israels folk i öknen öster om Jordan. Och hela, i princip hela femte Mosebok utgör denna förkunnelse. Och Gud genom Mose påminner här vad folket har varit med om de sista 40 åren när de har gått genom öknen efter befrielsen från slaveriet i Egypten. Och en påminnelse om det förbund som Gud har ingått med Israels folk. Och det finns många anvisningar och bud här. Men det finns också förutsägelser om hur folket kommer att avfalla, skingras. Men också hoppfulla ord om en kommande omvändelse. Och här då i kapitel 6 så möter vi det som brukar kallas för trosbekännelsen inom judendomen. Shema Israel. Hör Israel. Och judar har i alla tider, i lydnad för de här uppmaningarna som vi läser här, inlett dagen med att låta dessa ord komma över läpparna och man har avslutat dagen på samma sätt. Precis som Mose uppmanar när du lägger dig och när du stiger upp. Och genom generationer har det varit på samma sätt. Som vi hörde, du ska inpränta dem i dina barn. Och allvaret i lydnaden för de här befallningarna ska jag nog säga är en starkt bidragande orsak till hur det judiska folket har bevarat sin identitet trots förskingring och landsflykt i århundraden och årtusenden. Lite senare i det här kapitlet kommer några nyckelverser. När din son en gång frågar dig, vad är meningen med de lagar, stadgar och föreskrifter som Herren vår Gud har gett er? Då ska du svara honom, vi var faraos slavar i Egypten, men med stark hand förde Herren oss ut ur Egypten. Och det blir också för oss en påminnelse som vi ständigt behöver. Relationen till Gud börjar inte med vår lydnad. Nej, det börjar alltid med Guds verk, hans nåd, hans försoning. Och sedan ger vi vårt gensvar i lärjungaskap och lydnad. Och det här med att bära Guds ord på hjärtat, kring armen, på pannan och att skriva dem på dörrposterna och i stadsportarna. Ja, i judisk tradition så tolkas det också bokstavligt med en tefillin och mesusa, alltså med läderremmar så binder man en kapsel med textremsor, bland annat dessa verser runt armen och vid hårfästet när man ber. Och på samma sätt för dörrposten. Vi kan och ska givetvis förstå de här orden i en överförd bemärkelse. Och där kan vi behöva samtala om vad det innebär att bära Guds ord på hjärta till hjärtat, på armen, på pannan, på dörrposten, stadsporten. Men vi kan också fundera på
om betydelsen av de uppmaningarna kanske riskerar att gå förlorade om man enbart talar om dem i överförd bemärkelse. Och här tänker jag att vi har en parallell till vår församlingsliv när vi firar gudstjänst med liturgi. Vi har ikoner, vi har krucifix, vi har korstecken, man kanske faller på knä, vi knäpper våra händer. Vi behöver de synliga tecknena, de synliga handlingarna för att också ge orden som vi talar och ber en innebörd. Amen. Vi ber. Tack Gud för att du är den du är. Och det övergår vårt förstånd att du är vår far. Du är fadern, du är sonen, du är den helige ande. Men vi får lära känna dig så, Herre, och vi får leva i din närhet och du vill leva nära oss. Vi tackar dig för det. Tack för att du hör vår bön som den gode fader i himlen du är. Och vi ber, vår fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.